Donke Innocent som ju gjorde landslagsdebut för Nigeria tidigare i veckan. En av 9 landslagsspelare i MFF. Under den senaste landslagsbollen. Kristoffer Nyman får ner den där bollen, men då kan Martin Olsson tunna. Levi mot Olsson. Vrider sig i plågor. Levi mot Wahlqvist. Linus Wahlqvist snäcker något bakåt mot Cassini som tråcklar lite med bollen. Agardius får inte heller till bollmottagningen. Norrköping kan ändå behålla trycket innan Erdal Rakip är där med räddande fot. Ragi stoppas upp av Cassini och då är det frispark för Malmö. Och Cassini får sina matchens första gula efter för många förseelser, tycker domare Adam Nadebäck. Han var lite sen i uppfattningen där, eller Erdal Rakip var betydligt snabbare än Cassini och det gjorde att Cassini fick ta det här hemjobbet och Nadebäck i en position där han tycker att det där är värt ett gult kort. Sjätte matchen från start i Allsvenskan för Kristoffer Cassini den här eftermiddagen. På det centrala mittfältet alltså för Norrköping nu när Isak Bergman Johansson alltså lämnat för spelet i Köpenhamn. Också intressant situation precis här innan Petra då när Wahlqvist kan följa med upp i anfallet från sin position i den här trebackslinjen ute till höger. Komma upp ända in i straffområdet och därifrån hitta en bra passning i ett väldigt fint läge för Norrköping. Och någonting Linus Wahlqvist var väldigt lyckosamma. Senast lagen möttes låg i bakom 2 av Norrköpings 3 mål då. Här kan det bli mer för gästerna. Aragardius tittar in från sin vänsterkant. Här är Cassini. Försökte passningen mot Levi som kom i en fin löpning in i straffområdet. Norrköping behåller trycket och får med sig inkastet. Jonathan Levi har börjat matcha på ett bra sätt. Det är kvick i tanken. Har vunnit bollen några gånger. Är också duktig med bollen när han väljer vad han ska göra. Wahlqvist sätter det mot Nyman undan av Akmenovic. Nyman tar en löpning som är väldigt bra där och du ser Wahlqvist försöker sätta den tidiga bollen, inte riktigt kvalitet på passningen. Och det är ju ett Malmö FF som brukar komma ut starkt i de allsvenska matcherna. Är det som målfarligast under första kvarten hittills den här säsongen? Peter Gvardis som kan avancera in och kan avsluta i sin första allsvenska match från start. Peter Gvardis rakt på Wahlqvist. Det blir hörna för Malmö, men de hade velat ha frispark. Ja, bra prestation av Gvardis i att ta avslut med vänsterfoten. Söker det här avslutet under lång tid, ser vi att den tar på mot axelarmen, men den är inte i kroppen, så att bra bedömning av Nadebäck. Malmö som ju är oerhört starka på fasta situationer, bäst i serien den här säsongen. Titta på AIK till exempel, majoriteten av deras mål görs ju på hörnor. För Malmö del är det ganska så utspritt faktiskt när vi snackar fasta situationer. När Martin Olsson nu ska ta hand om matchens första hörna. Rakip lyfter in på nytt. Ja, ser vi också att det är kvalitet på Martin Olsson, eller var i alla fall kvalitet på den där hörnan som han slog den utåt, skruvade med vänster. Ja, ser vi också att det är kvalitet på Martin Olsson, eller var i alla fall kvalitet på den där hörnan som han slog den utåt, skruvade med vänsterfoten. Väldigt, väldigt fin båge på den och rätt utåt. En ny chans då för Martin Olsson. Den andra match för Malmö FF den här säsongen skickar han in den här bollen som tas undan av Henrik Kastegren.
De zonar ju med hela den här trebackslinjen då, Kastegren, Wahlqvist och Lund såg det ut som i den där situationen. De spelar alltså i sin zon och sen så plockar övriga upp markering i Norrköping. Rakip. Det här är Colak. Antonio Colak avslutar strax utanför. Ja, det är jättebra upptäckt av Rakip som har den där blicken för spelare. Jag pratade om lite innan matchen här och kliva fram i den här rollen på det centrala mittfältet. Just den här positionen att sticka in de där bollarna på en löpande Colak som är väldigt duktig att ta sig in bakom motståndarnas backlinje och avslutar också bra. Oskar Jansson slog ut lite med armarna mot sin backlinje och undrade, vart var ni någonstans? Ja, vart tog ni vägen? Ja. Exakt. Vargis, fastan på Cassini. Vemro får snabbt fyra Malmö-spelare emot sig. Ja, men det är hög intensitet de här första 8 minuterna som är spelare. Jag tycker att båda lagen har kommit ut på ett bra sätt. Det händer saker hela tiden och i och för sig en hel del bollväxlingar. Så matchen har inte riktigt satt sig nu, men det är högt tempo hela tiden. Olsson vinner nickduellen mot Nyman. Som här tar till dag på bakabollen. Adegbenro försöker skarva den vidare. Agardius inne först. Fint vägspelat mellan Agardius och Adegbenro. Men Felix Beimo kommer tillbaka i den situationen. Han skickar ut till ett inkast för Norrköping. Norrköping står högt upp på Malmö, vill inte att de ska rulla ut bollen utan att gärna sätta den lite längre bollen så att de kan vinna duell här och därifrån starta spel. Den bollen är bra. Nyman kommer och möter, han har Borsson i ryggen. Ut mot Adegbenro. Utmanar Rakhminovic, tittar in mot mitten. Rakhminovic kommer tillbaka och där vinner för Norrköping. Ja, men det syns att han har fina kvaliteter i den där situationen mot den Adegbenro. Jag är inte alls rädd för att utmana på en gång igen mot den situationen, så tar han den och vinner också en hörna. Bra gjort av Adegbenro. Alexander Fransson med hörna. Och Adam Ladebäck pekar på straffpunkten. Adam Ladebäck ser en situation inne i straffområdet i samband med den här hörnan och är säker på sin sak när han pekar på straffpunkten. Protester från Malmö-spelarna. Nej, där hängde inte jag med riktigt. Får vi se på repriserna. Är det Sören Rex som han dömde straff i mångt, va? Bra full Kristoffer Nyman är väl, va? Ja, Sören Rex som tar tag i Nyman. Eller Lund, ja. Sören Rex drar om kul. Marco Lund, IFK Norrköping, har fått sin första straff i Allsvenskan den här säsongen. Där fjolårets skyttekung Kristoffer Nyman som lägger bollen på straffpunkten. Mot Ismael Diawara. Visselkavalkad bakom Malmös mål när Kristoffer Nyman nu ska ta hand om den här straffen för gästande IFK Norrköping. Och
ganska god marginal också. Känns inte som han fick träff på bollen. Väntar väldigt länge innan han la straffen, om man säger så. Och jag bara läste var den skulle gå. Det är inga problem som helst att rädda straffen. Han gör sin andra allsvenska match i Malmö-tröjan. Ismail Diawara efter flytten från Degerfors. Den här situationen, straffmiss tidigt, som givetvis kan höja hemmalaget också. Känns på publiken här som fick ljud direkt av den här situationen. Ja, ser vi också att Södra Rex är sen i situationen, tappar Lund lite grann, och så Ladebäck då som har en bra position. Får ju också gult kort för den situationen, Södra Rex, som är fram och diskuterar med domare Adam Ladebäck. Såklart att man är när man blir dömd en straff mot sig. Om man inte helt är enig med domaren så är det klart att det ska diskuteras. Men om man tittar på reprisen, jag hängde inte med i situationen, men om man ser på reprisen så tycker jag det ser ut som en korrekt straffsituation och någonting som studion kan titta vidare på senare. Bocke Innocent andra gången, han är redan där i matchen. Jag har haft lite problem på situationen. Oroväckande för ett redan skadedrabbat Malmö alltså, även om Anders Christiansen ju är avstängd och är ju tillbaka mot Juventus på tisdag till exempel. Även Jo Inge Berger är avstängd för Malmö den här eftermiddagen. Men Ismail Diawara, jag var inne på raketkarriär under det senaste året egentligen. Man ska ju komma ihåg att det här är en spelare som framförallt har spelat Division 1 Superettan fotboll. Gjorde ju alltså sin allsvenska debut för Degerfors för bara några månader sedan. Här ser vi straffsituationen igen. Har gjort en otrolig karriär det senaste året, och måste säga att han med de siffrorna som han har statistiskt sett under vårsäsongen som var otroligt imponerande i Degerfors, och givetvis också därför som Malmö fick upp ögonen på honom. Skönt för honom att komma in, att få förtroende och också rädda straff. Ja, för han har ju verkligen kommit in i hetluften direkt. Det var väl ingen som trodde att Johan Dahlin skulle åka på skada på det sättet som han har gjort, och Diawara har kommit in och imponerat och kan ju alltså få spela Champions League-fotboll om bara några dagar. Här ser vi situationen med Bonke Innocent igen och anledningen till hans smärtor. Och det där är ju aldrig bra när man inte får en smäll utan att det sker av någonting annat. Känns också som att det är någonting med knät när de håller på det här viset. Ja. Haltade ju till och grinade illa även tidigare i matchen, Bonke Innocent. Som ju har varit skadedrabbad, haft skadeproblem under flera år egentligen, Bonke Innocent. Och som ju kommer tillbaka från skadeproblem efter uppehållet här, gjort det bra då. Nu är han tillbaka i spel igen, Malmö mittfältare. Här hade Benro. Jag sa att Norrköping, Kristoffer Nyman fint in i straffområdet. Martin Olsson kliver in framför resolut. Ut till ett inkast för Norrköping. Rex mot Birmancevic. Benro som får problem och Malmö kan vinna tillbaka bollen. Men Norrköping pressar högt. Här är Rakip. Ja, de gör det. De står väldigt högt upp och försöker varje gång Malmö sätter igång spelet bakifrån att störa dem och vinna tillbaka bollen hit. Eller att de väldigt längre bollarna ska komma, som de så långt i matchen Norrköpings backlinjer har haft bra kontroll på och kunnat nicka ner och sätta igång spel därifrån.
Kristoffer Nyman försöker få med sig bollen förbi Frans Brunson som får en tå på den och får hjälp av Martin Olsson. Martin Olsson ska få frispark i situationen när Abdullah Sakisha kommer för tufft in mot vänsterbacken. Nordling pratade också innan matchen här om få bett i pressspelet, och det har de verkligen fått under de första 17-18 minuterna som spelade. Norrköping har lyckats störa Malmö i sin speluppbyggnad med det här offensiva pressspelet. Solak blir liggande efter duellen mot Kastegren. Här kommer Peter Guargis istället. Då finns ju ingen Solak där inne i mitten. Guargis försöker hitta ut mot Sören Rex. Här kommer Levi istället. Kaseni mot Levi. Fint spelat av Norrköping och Jonathan Levi skjuter i stolpen. Ja, det är en ruskigt bra prestation, framförallt av Levi som fullföljer sin löpning, så blir det spel på tredje spelare, knackar upp på forward tillbaka spel, och så fortsätter då Levi sin löpning, tittar den här passningen där och så fortsätter löpningen och direkt in i djupled på Levi, mycket mycket bra anfall. Och är även han på väg mot gammal fin form möjligen, Jonathan Levi som ju var så poängstark under förra säsongen med 9 mål och 5 assist, men fick ju vänta ända till senaste matchen mot Östersund innan hans första poäng för den här säsongen kom, när han blev målskytt i 3-0-segern där. Ja, men syntes direkt här från start idag att han var pigg, maken i tanken, bra i sitt pressspel, vann boll några gånger, också duktig när han löser situationer på små ytor, så att klart bra startmatchen från Levi. Fransson. Ut mot just Levi då. Ja, det är Ben och Nyman finns in i straffområdet, Levi skickar in och här är Nyman! Ja, viktigt att Diawara inte släppa retur på den där bollen också. Två spelare, 2-2 nästan in i straffområdet på det där inlägget från Levi. Bra inlägg också, inåtskruvat. Lite oflyt Malmö, Colak och Birmancevic. Ja, Malmö också haft lite problem centralt. Spelar med två centrala mittfältare i Rakip och Bonke Innocent. Och när Norrköping kommer in med sina kanter, Adek Bender och Levi där och hjälper Fransson centralt tillsammans med Kassini, ja, då får de ett visst övertal där och kunnat också spela sig igenom just det där centrala mittfältet några gånger i Norrköping. Det är Benro som utmanar. Kan han få in bollen? Frans Brorsson får runda, men bara till Kassini. Kristoffer Kassini! Ja, viktigt gjort av Brorsson som tar en position för att kunna ta bort den här bollen precis innan Nyman då ska raka in en öppet mål. Bra prestation igen av Adek Benro som en mot en situation är stark. Det här blir det fina anfallet från Norrköping tidigare när Jonathan Levi avslutade i stoppen. Väldigt, väldigt bra anfall där han fullföljer då sin löpning. Levi och får bollen i helt rätt läge i steget. Sebastian Nanasi har värmt upp under en period. Nu tar han också av sig för att komma in. Bonke Innocent verkar inte kunna spela vidare i den här matchen. Jag hoppas för hans egen skull och Malmö skull att det inte är något allvarligt med det där knät. Det kändes som att när han fick den där smällen, det var ingen riktig smäll utan att det bara hände där. Om han sträckte ut benet eller någonting, och då är risken att, alltid större risk då att det ska vara någon allvarligare skada. Av här redan i den 22 minuten och ingår istället alltså med Sebastian Nanasi. Sjätte inhopp för säsongen, gjort 4 matcher från start. Ja,
var väldigt intressant spel. Jag tycker han har varit positiv varje gång han har kommit in i stort sett. Och en spelare med stora kvalitet in med bollen gör ett stort jobb också. Så klart har han mycket att lära sig, men väldigt, väldigt intressant spelare. Majoriteten av hans matcher har kommit efter uppehållet då. Han hade ju annars en fin försäsong, Sebastian Anasi, men det är ju tuff konkurrens att slå sig in i Malmös lag. Colak inte skarven vidare mot Birmančević här istället. Kristoffer Nyman mot Levi utmanar Olsson. Benno fint mot Agardius som inte når den där då, utan Rakip kan få undan. Bra vändning av Beimar. De har lite kört fast några gånger Malmö och förlorat boll i svåra lägen eller bra lägen för Norrköping. Den här gången vänder Beimar spelet och då kan de också hitta ytor. Birmančević petar vidare mot Colak, vidare ut mot Kvargis. Vargis avslutar på nytt. Ja, men tanken är god med den där vänsterfoten, så ska han försöka mot det bortre krysset. Nu fick han inte den träffen han ville, men rätt gjort att gå för avslutet. Malmö som ju haft en tuff period i Allsvenskan den senaste tiden. Avslutet. Malmö som ju haft en tuff period i Allsvenskan den senaste tiden. Två segrar på de fem senaste matcherna och bara fyra poäng på de fyra senaste alltså. Vargis. Colak var offside, därför springer han inte på den bollen, Antonio Colak. Agardius. Jag ser inte Peter här förbi Beimo. Norrköping som har varit väldigt mycket upp och ner under den här säsongen vinner varannan match som vi ser här under den senaste perioden i Allsvenskan. Senast man vann två matcher i rad, det var efter sommarens uppehåll då man besegrade Malmö och Mjällby i två raka matcher. Anasi. Firmancevic. Colak. Och utvaktad av flera Norrköpingsspelare som lyckas ta tillbaka bollen. Nyman ut mot Levi. Ja, just på den situationen har Norrköping varit riktigt, riktigt bra på den här matchen. De här bollarna upp mot Nyman eller Levi och binda fast boll därifrån och sen flytta upp laget. Väldigt skickliga så långt i det spelet. Fransson vinner tillbaka bollen igen för Norrköping. Kassén får sen problem. Malmö börjar om, måste jag vara. Och här kan bli ett fint läge för Malmö. Sören Rex vinkar, fin yta ute till vänster. Passningen från Birmančević är inte tillräckligt bra. Norrköping kan ta undan igen, men Fransson slarvar och Birmančević får chansen igen. Lyckas inte med petningen vidare mot Sören Rex. Vill ha frispark. Bra gjort för Sören Rex som uppfattar situationen snabbare än Fransson som dräller med bollen precis utanför eget straffområde. Farligt. Då vänder igen med en fin brytning från Anne Lakmenovic.
Vargis. Brorsson. Lyfter den ut mot Sören Rex. Utmanar Ishak. Petrar den vidare mot Anasi. Det där är fint. Och Sören Rex avslutar mot Solak. Men fint anfall från Malmö och Sören Rex och Sebastian Anasi. Mycket bra gjort av Anasi som klackar med bollen vidare mot en Rex som då när han spelar vägg med Anasi får en position att kunna avsluta också. Ett fint Malmö-anfall. Har de också hållit i bollen lite under en lite längre period in på Norrköpings planhalva. Egentligen första gången i matchen som de riktigt behåller boll där inne under en längre period. Och här kommer de igen. Birmancevic söker passningen mot Colak som är snabbt framme. Antonio Colak avslutar mot närmsta, men det är jättefin räddning från Oskar Jansson och Linus Wahlqvist och dessutom undan returen. Ja, men typiskt Colak att ta den där löpningen återigen och in bakom Malmös eller Norrköpings backlinje, och sen så han är inte den spelaren som väntar utan han drar till direkt, och även om vinkeln är lite dålig så testar han Jansson i målet. Och här kommer Malmö igen. Birmancevic sökte Colak där ute, men Marco Lund i vägen. Birmancevic här igen. Det är eget avslut och får med sig en hörna. Ja, också Birmancevic börjar komma in i matchen och hittar den där mellanytan där han kan komma till avslut eller instick. Det var också Colaks avslut och han har inte väntat. Trots vinkeln är dålig så går han för det direkta avslutet. Det här också, vi kollar på Sebastian Anasi här. Ja, skickligt gjort. Svårt för Fransson att göra någonting när Sören Rex har farten upp och när Anasi sätter upp honom. De börjar hitta in mer och mer i matchen nu, Malmö FF. Här har de sin tredje hörna i matchen. Så nu till den fjärde. Beslut igen av Ladeberg. Fem hörnmål har de gjort den här säsongen av de 12 mål de gjort på fasta situationer i Malmö FF. Den här gången blir det en hörnvariant. Anasi skickar till slut in. Halvtimme spelad och ännu 0-0 alltså i den här matchen, men straffmiss alltså i den 12:e minuten från Kristoffer Nyman. Ismael Diawara räddade. Ja, för övrigt en bra match också måste vi säga. Det är högt tempo hela vägen här, och ett Norrköping som har varit lite bättre än Malmö under de första 20, kanske 25 minuterna, men Malmö nu har ätit sig in i matchen och kommer mer och mer. Men den här passningen bryts av Marco Lund. Bejmo vinner tillbaka den. Frisback, Ladebäck låter spelet fortgå. Man fick Ragadius i scen in i den duellen, men ingen frispark för Malmö utan istället kast för Norrköping och just Ragadius. Jag tycker också rätt att de sätter den där bollen några gånger, den lite längre bollen in bakom Norrköpings backlinje, just för att få möjlighet att spela in framför dem och hitta den där mellanytan som Malmö så ofta söker dem. Oftare nu som Malmö enklare vinner boll, just den där lite längre bollarna. Brorsson den här gången, Ahmed Hodzic tidigare, klart lättare nu än vad det var i början på matchen för Malmö att vinna boll just där. Rakip. Rex vinkar där vid bortre. Men flaggan kommer upp på Sören Rex.
Ja, den kom upp, men det är ett väldigt, väldigt bra slagen boll av Rakip som ser den här löpningen. Det syntes ganska tydligt att Rex ville ha den här in bakom backlinjen. Rakip stilla stående med bollen, inte lätt att slå den här bollen, men perfekt slagen. Sören Rex som ju inledde den här allsvenska säsongen så väldigt bra med 3 mål på de 5 första matcherna. Var ju sen borta under en period med skada och sen har det bara så att säga blivit ett mål efter uppehållet sen. Ja, men det är en spelare som håller hög nivå i allsvenskan, hela tiden gör jobbet, skicklig bollspelare, får hela tiden, man vet vad man får av honom, plus att han då är en poängspelare som alltid dyker upp och hittar på något konstruktivt. Ishak får bollen för långt ifrån sig. Beino får med sig den där bollen ut mot Kvargi som petar tillbaka den mot Beino, men ber om ursäkt för den passningen då, Peter Kvargis. Kvargis som ju kommit in under sommaren i MFF, gjort 3 allsvenska inhopp hittills, nu alltså första matchen från start. Tidigare J Södra spelare som ju kommer från ett par år i England och Brighton. Den har kämpat med att få speltid och Jon Dahl Tomasson har varit inne på just det. För Vargis del handlar om att få bort den här ringrostigheten efter att inte ha fått så många matcher i senaste tiden. Nej, och sen så handlar det om kontinuitet också, att spela matcher, att göra det över tid och lära sig saker på det och därifrån utvecklas. Oj, vilket bra inkast. Adek Benro, hur långt ska han komma? Adek Benro med inlägget mot Kristoffer Nyman. Ja, det syns att de har respekt för Adek Benro när han kommer igen mot en situation. Har det drivet att han kan ta med sig bollen och hela tiden vara ett hot. Inte lätt för Nyman att göra något mer än vad han gjorde på just den situationen. För bollen var väldigt löst när han kom in i straffområdet. Men som sagt, bra prestation av Adek Benro. Mancevic ville släppa ut mot Rex som blev stoppad från den där löpningen på sin vänsterkant. Ja, fick också en korrekt frispark. Rex där i schack var lite för tuff i just den situationen. Trolla kastar grenen snabbt i ryggen. Vargis. Levi, lyckas han hålla undan Martin Olsson på frisparken med sig Jonathan Levi. Kastegren och Wahlqvist flyttar upp när Viktor Agardu ska ta hand om den här frisparken för Norrköping. Här kommer nickskarven vidare undan av Sören Rex. Cassini plockar ner. Kristoffer Cassini, hur långt ska han komma? Här är Cassini. Ut mot Adek Benro, inlägget in i mitten undan av Sören Rex och Sven Manati. Mancevic håller inne passningen mot Colak som sen dessutom blir alldeles för dålig. Colak som mötte i ett läge där Mancevic trodde han skulle gå i djupled och därav den missen. Men annars var det ett fint kontraktläge där. Cassini också som tar ganska stor risk, lyckades i den situationen att driva sig rätt igenom. Men tog också en väldigt stor risk med tanke på balansen som Norrköping hade i laget just där. Fransson, Levi med fin yta här ute till höger. Jonathan Levi, ska han avsluta själv med vänstern? Han gör det och det tar dessutom på en Malmö-spelare ut till Norrköpings andra hörna i matchen.
straffsituation alltså på Norrköpings senaste hörna. Nu är det Jonathan Levi som ska ta hand om den här från höger. Här är Nyman. Norrköping fortsätter att pressa högt, men Malmö löser den då. Ja, men var också väldigt lyckosamma med sin höga press och fick som sagt bett i det där pressspelet som Norling pratade om under säkert de första 20 minuterna, lite till också kanske, men därefter så har Malmö haft lättare att spela ur den där pressen som Norrköping sätter in och får då också relativt stora ytor när Norrköping står så högt med sitt lag som han. Ja, det vänder och fastnar lite på Beimo och får dessutom inkastet emot sig. Han hade velat ha frispark. Ja, han fick en liten tröjdragning av Beimo i den här situationen, vilket gjorde att han inte nådde bollen och därav reaktionen. Sen så måste han hålla sig lugnare för den här situationen som man kan få gult kort för när man reagerar på det sättet mot domaren. Fransson tillbaka mot Cassini. Ja, tanken var god. Korsköpningen kom, att Ekbendro in i banan och Nyman ut mot vänsterkanten. Dock passningen för svag från Fransson. Där hade Malmö inte riktigt koll på att Nyman drog iväg ut till vänster. Kastegren är för tuff i duellen med armarna om Anton Hörtsolak och det är frispark för Malmö anfallaren. Viktigt också Martin Olsson att han kommer upp i de där lägena på Levi. Vi ger Levi lite yta, han får vända upp, komma mot en mot en situationen mot Martin Olsson, och då kommer han få större problem. Så att viktigt att han är så aggressiv som han är och hindrar Levi tidigt, för Levi är ett av de största hoten nu i Norrköping också, så som han sett ut formmässigt. Men det tar illa på Martin Olsson när han flyger in i den där duellen. Har illa på Levi också, men det kändes som att Martin Olsson fick ondas. Nu är han dock uppe på benen igen, vänsterbacken. Och Victor Agardius ska på nytt försöka lyfta in en frispark då för Norrköping. Och Kastegren. Flaggan uppe. Rickard Norling och hans Norrköping som skapade ett bra tryck inledningsvis i matchen framför allt. Malmö har letat sig in, skapade bra tryck efter ungefär 30 minuter under en period. Bra försvars, nu är det mycket fram och tillbaka. Det är mer fram och tillbaka nu. Jag skulle säga att första 20 åt Norrköping, sen tog Malmö över en 10-minutersperiod, så har det jämnat ut sig här igen. Det är en situation som Gvaris definitivt kan bli bättre på med sin fysik också. Lund ganska enkelt plockar bollen av honom i rätt läge, bra försvars, men måste kunna hålla undan på ett bättre sätt där Gvaris.
Cassini. Det blir en helt misslyckad frisparksvariant från Norrköping där. Ja, det kan man säga. Levi visade att han ville gå i djupled och så stannade han upp den löpningen precis då slog Cassini i bollen så det blev ett missförstånd. Benro. Fransson. Här är Levi. Wahlqvist. Ut mot Ishak. Nyman ensam in i straffområdet. Adek Benro fyller på. Här är Fransson med lyftningen. Ut mot Agardius. Nickas undan av Felix Bejmo. Fransson, Ishak sticker i djupet men istället här Nyman. Agardius försöker få bollen med sig och förbi Felix Bejmo. Cassini lyckas sen inte med bollmottagningen inkastet är Malmö. Kristoffer Cassini som har gjort en spännande resa. Kom ju till Norrköping inför förra säsongen men hade stora skadeproblem då mittfältaren. Först knät, sen foten. Men för 4 år sedan spelade han division 3-fotboll i IFK Stocksund. Kristoffer Cassini som ju den här säsongen fått stort förtroende i Norrköping av Rickard Norling. Jag tycker också han gör en bra första halvlek här tillsammans med Fransson på det centrala mittfältet. Tycker de vinner matchen i matchen så långt. Nu har ju Bock in och sen klivit av men varit skickliga både med bollen men även i sitt pressspel följt upp på ett väldigt bra sätt. Också skyddat till backlinjen på ett mycket bra sätt så att gör en bra match kan se ni så långt. Här är Rakip. Solak sticker i djupet. Vargis. Mancevic. Vargis när han får bollen ut till höger så söker han nästan alltid in i banan med sin vänsterfot för att komma till avslut instick och relativt lätt att läsa när han har valt det nu några gånger. Levi tar sig förbi Rakip, avslutar men inga bekymmer för Diawara. Nej, men just den ytan som Norrköping hittar den när de kommer in med sina kanter, både Adi Benro den här gången då Levi, så får Malmö problem, alltså lite tunt där när de har 2 centrala mittfältare att kunna spela sig igenom på det där sättet, har fullt upp med koll på Fransson Cassino och så kommer då Levi in i den här ytan och det blir svårt för dem att försvara sig när de är 2 på det där centrala mittfältet. Där har ju Sebastian Anasi alltså kommit in på det centrala mittfältet för Malmö när Bonk in och sen tvingades utgå efter dryga 20 minuter spel. Masi håller undan Ishak. Colak. Bejmo letar alternativ ut mot Rakip. Till en ny hörna för Malmö då.
samma variant igen. Nanasi lyfter in. Rex får bollen upp på armen och frisparkande Norrköpings. Lite konstig variant ändå när man hamnar i ett läge att slå det här inlägget nästan rakt framifrån mål. Inte helt, men nästintill. Och svårare då för de starka huvudspelare som Malmö har flyttat upp att göra något åt en sån boll. Men har slagit den här hörnan någon gång nu utan att riktigt få någon effekt på det. Vi går in i sista minuten nu av tilläggstiden av den första halvleken. Hade ju ett par skadeavbrott ju på Bonke Innocent som hade problem inledningsvis. Svåla kämpar mot Kastegren och det är frispark för Malmö. Han ser vi sätta igång snabbt, men Adam Ladebäck har synpunkter på vart frisparken ska tas ifrån. Gvargis. Oskar Jansson, inga större brådska med att dra igång när Adam Ladebäck nu är nöjd med den första halvleken. Det är mållöst efter att Kristoffer Nyman missat en straff. Ja, en svag slagen straff. En riktigt svag slagen straff som Diawara inte hade några problem att ta. En halvlek där jag tycker att Norrköping är det bättre laget under stora delar av den i alla fall. Malmö inte riktigt har kommit upp i nivå så långt och blivit störda av det pressspelet som Norrköping har satt in. Sen hade de en period där efter 20-25 minuter i Malmö så de var på vägen i matchen och hade en 10-minutsperiod skulle jag säga där de kändes vassa och hade ett större bollinnehav på Norrköpings banan. Men utan att riktigt få till det, så att det finns definitivt mer att gå på för Malmö och jag tycker att Norrköping gör en bra halvlek. Vad kan vi förvänta oss av den andra tror du? Nej, jag tror att Malmö kommer komma ut och försöka ta tag i det på ett annat sätt. Norrköping hade en hel del boll och jag tror inte de är helt nöjda med Malmö. Nu ska vi få höra Martin Olsson hos Dilsen. Förändringar sker i Malmö inför den här andra halvleken. Adin Nalic kommer in istället för Peter Gvargis, Johan. Ja, men Gvargis hade väl ingen jättebra första halvlek. Hade problem där ute till höger och får in en Nalic då som kommer från match senast mot Kazakstan faktiskt där han startade för Bosnien. Så att, intressant att se Nalic om han kan vara en injektion här i andra halvlek för Malmö. En av de här nya Malmö-spelarna som varit iväg på landslagsuppdrag, alltså Adin Nalic inbytt här inför den andra halvleken. 0-0 har vi ju alltså med oss från den första. Även om det fanns chanser för båda lagen som sagt att ta ledningen i matchen var ju målkavalkad senast de här båda lagen möttes när Norrköping vann på hemmaplan med 3-2. Där är det Adegbenro. Agardius har blivit liggande så Ladebäck är fram och kollar hur den här Norrköpingsspelaren. Problem har han ju haft, Victor Agardius, och var ju dessutom avstängd dessförinnan. Så han har missat 3 av de 4 senaste matcherna för Norrköping, men är nu alltså tillbaka. Men ska nu ses om hand efter den där smällen. Han gjorde faktiskt väldigt bra första halvlek, måste jag säga, från den där vänsterkantpositionen. Bra i defensiven. Hade inga problem att försvara sig. Och dessutom då några framstötar också offensivt när han hjälpte till längs den här vänsterkanten, så klart bra första halvlek från Agardius. Möjligtvis som han blev lite snurrig. Det känns som att han tar sig mot huvudet, Victor Agardius. Mm. Här ser vi situationen igen. Han nickar ihop där med Felix Beijmo. Agardius. Rickard Norling som ju som sagt har Ari Skolason på bänken som ju har varit iväg på landslagsspel med Island. Det har varit sliten och fick inleda på bänken idag i islänningen.
Han startade ju för Island mot Tyskland senast och har rest efter det, så är det klart att han kanske inte var helt hundra. Nu verkar det som att Agardius måste byta här. Såg ut som att de signalerade för byte. Och han värmer ganska friskt nu, islänningen. I sidan. Täcker kring Viktor Agardius med huvudskador. Ska man väl inte direkt chansa med? Utanför spel. Det känns som att han inte kommer att spela vidare. Här kommer Isak. Inlägget in mot Nyman undan av Akmenovic. Nalic. Stolasson gör sig redo för inhopp i Norrköping. Rocic ut mot Rex. Slyckas med bollmottagningen. Isak fastnar på Namazi som vinner tillbaka den där. Namazi. Beimo vinkar här ute till höger. Ja, underbar passning av Namazi som ser att Beimo finns där i en offensiv position ute till höger. Perfekt lag i crossport. Och då kommer då det där bytet också. Aris Olasson alltså in istället för Viktor Agardius. Som efter smällen mot huvudet inte kan spela vidare i den här matchen. Namazi lyfter in på nytt. Här inne finns Solak. Ivancevic fångar upp. Lyfter in på nytt. Solak igen undan av Kastegren och även Levisen. Ja, men bättre tryck i Malmö än när de kommit ut från andra halvleken, tycker jag. Det syns direkt. Mer högintensiva löpningar, bättre pressspel också. Och ser ut som de vill mer med den här andra halvleken nu än hur det såg ut i slutet på den första. Fortsätta att trycka på. Här är Namazi igen. Nalic. Ivancevic. Vidare mot Colak som kan plocka ner. Ska han avsluta också? Antonio Colak. Försökte vända runt vidare ut mot Beimo. Inlägget passar för Stolasson och ny hörna för Malmö. Ja, bra period av Malmö. Går en fort i passningsspelet. Också bra gjort av Nanasi som bryter mönster. Går emellan två spelare. Hittar in på den bortre ytan. Precis utanför straffområdet och därifrån kan Malmö fortsätta hitta spel. Över de vassa. Ställer sig som vanligt i motståndarmålvakten som för dagen heter Oskar Jansson, där Martin Olsson ska skicka in en ny hörna för Malmö. Nyman håller på Akmenovic.
Här kommer Radek Bedro. Där trocklar med sidan där bollen. Alex kommer tillbaka och får hjälp av Martin Olsson. Ja, viktig situation där då. Malmö vinner boll. Var helt ensam. Adek Bendro gjorde väldigt bra. Men just en sån situation där, där båda lagen fyllde på med spelare. Och Malmö ändå kom ut med den. En viktig situation rent mentalt. Levi. Adek Bendro, Nyman sticker i djupet. Adek Bendro går på eget avslut. Vi sticker i djupet. Kristoffer Nyman tar sig inte förbi Frans Brorsson. Nej, ett bra försvarsspel av Frans Brorsson som fullsam vet att Nyman kommer gå ut till höger när han försöker vända till vänster där och stänger till. Malmösen, här kommer Kristoffer Cassini. Försöker Petra nu på en levig få med sig bollen igen och då blir det rörigt för Norrköping i allt av spelet. Och här kommer istället Avinamic. Kontringsläge för Malmö. Dimasevic. Alex vill ha tillbaka bollen. Birjo Antevic utmanar. Publiken vill ha straff. Ja, vi har två långa lag som spelar fotboll nu och jättemycket plats centralt där båda kan utnyttja och kontra på varandra, om man säger så. Fina, fina lägen för båda lagen här som de kan utnyttja. Birjo Antevic. Brorsson in framför Nyman. Här ser vi straffsituationen igen med Birmančević. Ja, Wahlqvist, de kliver in i vägen där Birmančević försöker ta bollen men får den för långt ifrån sig och jag tycker att Wahlqvist gör ett bra försvarsspel i det läget, även om armen är lite högt uppe så är det där ingen straff för mig. Ja, gör han jättebra Wahlqvist som ser den här ytan in där Nyman har tagit plats. Men vilket försvarsspel också. Ahmedhodzic som med ett långt ben får undan den där bollen. Ser vi bollvinsten där när Birmančević bara lägger sig ner och så försöker han hitta rätt in bakom Malmös backlinje. Bra gjort. Ja, men Ahmedhodzic som ju blivit kvar i Malmö i över ytterligare ett transferfönster så att säga. Och omgärdats av rykten under det senaste året. Unga mittbacken. Men moderklubben var ju en viktig del i det här beslutet. Levi skickar in den här hörnan. Skolason. Birmančević plockar ner den här. Kan han ta till förbi också? Välj på Birmančević! Här är en bra prestation av Birmančević. Ser vi att ta löpningen in mellan mittbackarna. En mot en situation. Wahlqvist hamnar på problem där och så försöker han sätta den tillbaka i det hörnet där den kommer från Birmančević. Jättefin passning också av Nalic.
Ja, klart bättre fart på Malmö än andra. Större ytor också. Lite öppnare spel där från båda lagen. Två rätt så långa lag har vi pratat om. Vilket ger de här ytorna att ställa om för båda lagen egentligen. Kristoffer Nyman, skickligt gjort av vänsterbacken. Namazi skickar sig ut mot Birmancevic. Här kan Malmö fylla på in i offensivt straffområde. Birmancevic utmanar, tar sig förbi. Kan gå på eget avslut, han släpper vidare för Akif. Ut mot Bejmo, in i mitten och här då klacken från Abinalic. Slipar sig hela vägen in i mål. Är det ett så kyligt avslut från Abinalic. Det är högklass på den här omställningen från Malmö. Det är Martin Olsson som vinner boll tidigt. Efter det ska han bygga anfall. Rakip som sätter ut bollen direkt in från Rex. Och så klacken och Navic är bort i hörnet. Och Jansson har ingen chans att nå dit. Där går det undan. Det gör de väldigt bra. Kändes nästan som att Norrköping hade hunnit på plats. Men så sätter Navic dit den här bollen. Bejmo är att spela in bollen. Och Navic bara klackar in med vackert mål. Omedvetet eller medvetet, snyggt var det i alla fall när Adin Alex ger Malmö ledningen efter knappa timmens spel. Hans femte mål för säsongen i Allsvenskan. Ja, min känsla är att det är medvetet. Han har koll på vad han gör i den här situationen och försöker verkligen sätta det mot mål mot den bortre stolpen. Ja, min känsla är att det är medvetet. Han har koll på vad han gör i den här situationen och försöker verkligen sätta det mot mål mot den bortre stolpen. Ja, men det var en höjning av Malmö också direkt när de kom in i den andra halvleken och spelat en 14 minuter nu och 14-15 minuter och det är ett helt annat Malmö. Vi såg den första halvleken klart aggressivare, mer energi i det de gör, bättre pressspel också och bättre med bollen också, så att klar höjning av Malmö i det andra. Som ju just nu i och med det där ledningsmålet återtar serieledningen i Allsvenskan när vi idag inleder den 18 omgången. Som vi ser, de övriga topplagen ska ju spela senare under helgen. Men Malmö just nu i topp alltså när Ahmed Hodžić sätter fart här med stora kliv. Det jag också gillar med Nalic in på den där högerkantspositionen är att han tar sig in i banan. Han blir inte stationär där ute, utan han ger hela tiden ett alternativ. Precis som Norrköping hade då under den första halvleken när de gång på gång spelade sig igenom det där centrala mittfältet för Malmö, så ger det här ett alternativ för Malmö att använda då när Nalic kommer in i banan. Liksom här mixgarvar den där vidare mot Solak. Här kan det bli mer för Malmö samtidigt som publiken börjar hoppa. Efter MFFs ledningsmål. Birmancevic. Också spelare som har tagit stora kliv här i den andra halvleken. Var anonym med den första Birmancevic, men nu har han hittat in flera gånger från den där lite mer vänsterkantspositionen och in i banan. Han också duktig med bollen och ger åt ytterligare ett alternativ för Malmö där. Han har ju varit så toppstark Birmancevic under sommaren i både Allsvenskan och Champions League-spelet. Rakip får med sig bollen där men fastnar till slut på Marco Lund. Malmö tar tillbaka bollen här i Nanasi ut mot Rex. Wahlqvist försöker hitta upp mot Nyman. Lite
publik på plats idag om bara några veckor. Kan de vara betydligt mer än så? Ja, då är de tillbaks publiken på allvar. Måste också berömma en Brorsson här som har varit väldigt bra under den andra halvleken tycker jag. När Malmö sätter högre press och ger också ytor till Norrköping så både han och Ahmed Hodgson har försvarat sig väldigt väl. Men framförallt Brorsson som är enormt aggressiv i sin... i sitt sätt att spela försvarsspel och har lyckats bra här under den, framförallt under den andra halvleken. Viktigt, viktigt. Kasenius som låter bollen. Här är Nyman vidare mot Adegbenro. Ahmed Hodge sitter där. Och Malmö kan till slut reda ut situationen. Bra brytning av Brorsson och återigen det där. Jag menar då att han är väldigt aggressiv i sitt försvarsspel och tycker att han tar bollen på ett bra sätt i den här situationen. Men får ändå frisparken emot sig. Och läger då för Norrköping i jakten nu på ett kvitteringsmål. Nathan Levi skickar in den här frisparken. Här borta finns Wahlqvist. Flaggan uppe. Ishak får vidare bollen ut mot Fransson men får ont i situationen en frispark för Norrköping. Ja, Ladebäck väntade så fall det var en fördel. Jag tyckte inte att det var det. Norrköping hamnade med bollen i ett läge där det inte var speciellt bra och då ska han också ha frispark korrekt gjort. Flera spelare snabbt ut hos Rickard Norling för att ta emot direktiv. Gästerna ett dubbelbyte. Carl Björk kommer in istället för Kristoffer Cassini. Och även Max Ema kommer in i spel, ersätter Marco Lund. Offensivt byte för Norrköping. Vi tittar på hur Norrköping formerar sig då med de här bytena, dubbelbyte som klart offensiv för Norrköping. Vi må ut till en Norrköpingshörna. Han lever med Norrköpings fjärde hörna i den här matchen. Flera rödklädda in i straffområdet. Kastegren är en av dem, men bollen når inte fram till honom innan Frans Brorsson kan nicka undan.
Levi får en ny chans att lyfta in bollen in i straffområdet. Och här finns Avegbenro. Jättebra kvalitet på det här inlägget från Levi. Precis i den här ytan. Svårt för Diawara att komma ut på den. Svårt att försvara sig för backlinjen också. Rex vinkar ute till vänster. Nalic sätter fart, tittar upp, lägger en hård boll mot Sören Rex. Han utmanar Ishak. Här inne i mitten finns Birmancevic som avslutade. Bra räddning från Oskar Jonsson som lämnar det till Förtrålack i stolpen. Och här då Felix Beimo med avslutet. Och sen är det Carl Björk som vinner duellen mot Sören Rex och sätter fart här. Rakip jagar i fast och bryter. Ja, Rakip har läget för anfall för Norrköping. Ja, men Rakip har tagit några av de där löpningarna där han har stannat, stoppat upp några anfall som Norrköping, några kontringslägen som Norrköping har haft. Ser vi också avslutet från Birmancevic där. Colak är med på returen, sätter en klocka i stolpen och så nästa chans då. Ja, det här anfallet startar egentligen med en inspark då från Diawara där de sätter igång, och just det de letar efter, att hitta de där ytorna där Norrköping ska gå bort sig lite grann och att de kan hamnar i den positionen de gjorde nu. Dahlqvist. En ny man som röstar ner mot Adegbenro. Han har Xema med sig. Adegbenro. Frisparken med sig efter att ha blivit stoppad av Nali Trafinocic. Ja, läge för skola som det här relativt nära straffområdet. Borde vara stor chans att han tar det med vänsterfoten. Han gjorde ju mål senast de här båda lagen möttes. Inte på en fast situation, men väl ett skott från distans då från islänningen. Minuter kvar och Norrköping alltså på kvitteringsjakt efter Malmös ledningsmål. Man har haft svårt att skapa chanser under den andra halvleken i IFK Norrköping. Ett annat frisparksmål, men nu lämnar han över när det här är skolas om. Fem man i Malmö-muren när skolas om skjuter! Levi vinner tillbaka bollen. Nadek Benro når sen inte dit. Björk har tagit plats ute till höger i alla fall i Norrköping. I den positionen så kanske då Adegbenro spelade lite grann, eller Levi spelade förut då. Levi ute till vänster nu. Sema centralt tillsammans med Fransson för Norrköping. Intressant att se vad den där förändringen kan ge Norrköping också. Klart offensivare Norrköping nu, vi såg inledningsvis med de spelarna på plan.
Skulason som tagit plats i trebackslinjen. Så här såg hans frispark ut. Ja, precis. Kändes som Diawara hade bra kontroll på den ändå. Och så då lever i en position som wingback där ute med Skola som bakom sig då i den där trebacklinjen. Fransson håller koll på Nanasi. Jag tycker att det är jag som är för långt ut när han fångar den där bollen i famnen. Det är Masovic. Men han tar tillbaka bollen vid Masovic på dessutom frisparken med sig. Ja, Malmö kommer säkerligen försöka hålla i bollen när de får tag på den. Försöka hålla så långa anfall som möjligt där, och blir viktigt för Norrköping att de bibehåller det här fina pressspelet som de har haft tidigare i matchen, att de orkar ha det och vinna tillbaks boll så tid som möjligt så att Malmö får rulla runt den och inne på Norrköpings planhalva då gör det svårt för Norrköping. De behöver inte gå framåt heller Malmö, utan de kan ju liksom knacka runt bollen, och det är klart att det kan bli jobbigt för Malmö eller för Norrköping när de ska jaga den. Adam Ladebäck ute vid bänken och snackar. Jag vet inte riktigt vad problemet är för huvuddomaren. Nej, där håller jag med dig Peter. Jag har inte koll heller på vad som händer riktigt. Han snackade med någon om Malmöbänken. Jag vet inte om det var någon säkerhetskille av något slag eller något. Jag har ingen aning, men... Spelarna samlas nu och tar en liten timeout. Vi hör med Dinsen vad som försiggår där nere mellan bänkarna. Ja, vi pratar med fjärde domaren här som berättar att det kastas grejer på assisterande domaren på andra sidan där. Och därför valde Adam Ladebäck att pausa det här. Men nu verkar det som att de ska komma igång igen. Assisterande i samtrock där också med Felix Beimo. Det var väl för den där situationen då med Oskar Jansson som plockade bollen vid straffområdeslinjen. Som upprörde känslor på Malmöläktaren. Som skickar in den här rundan av Carl Björk. Nanasi ville klippa till, men Mike Sema står i vägen.
Vi försöker lite ut mot Levi. Adina Alic står i vägen och här kommer Malmö igen. Men Levi vinner tillbaka bollen. Här kan det bli någonting för Norrköping. Nyman sticker i djupet. Diawara kommer ut. Slagga han uppe på Kristoffer Nyman. Ja, men bra bollvinst igen av Levi som kommer rätt ut också. Försöker sticka in bollen till Nyman som tar rätt löpning också. Men lägger han uppe tidigt. Korrekt. Men Norrköping kan snälla reda ut situationen. Här kommer Isak. Björk. Har Björk med inlägget. Här kommer Levi. Ja, jättebra första touch av Isak som tar bollen framåt och sen tar Carl Björk över då och driver bollen över längre yta innan inspelet är bra också. En jättefin yta för Levi som försöker och stöta den mot bortre. Och som ju fanns där inne. Ja, absolut. Fyllde på bra i straffområdet den här gången. Norrköping också ett bra anfall. Fortsätter att smälla på och var ganska irriterat i den här matchen. Ja, men det har varit en hel del tacklingar. Jag ska inte säga att det har varit en ful match på något sätt, men det har varit intensitet och mycket närkampsspel så har det varit. Birmancevic och Sören Rex lämnar plats för Erik Larsson och Malika Bubakari. Kommer in med 10 minuter kvar. Och här är Adin Alic. Matchens enda målskytt hittills. Nanasi ut mot nyss inbytte då Erik Larsson. Rakip. Ja, Larsson tar positionen ut till vänster och Beymo fortsätter till höger. Och Abu Bakari upp på topp, det är väl det troliga. Olsson. Och så nytt inkast för Malmö. Nanasi. Rakip. Ut mot Erik Larsson som lägger in direkt och här finns Tjolak. Abu Bakari får den trycker i ryggen av Wahlqvist och det är frispark för Malmö. Ja, men nu får de den längden i anfallen. Malmö när de knackar runt boll och håller i den på ett bra sätt. Också lättare för dem att vinna tillbaka bollen. Norrköping får försvara sig lägre och när då de vinner boll så
Det är svårt för dem att behålla bollen också, så att helt rätt av Malmö att använda mycket tid med bollen i anfallen här. Stor kontroll över matchen just nu mot ett Norrköping som inte direkt hotar. Var ju väldigt nöjda med sin första halvlek, men några problem här under andra att skapa några riktigt heta lägen. När Rakip lyfter in den här. Nej, men det är som du säger, Norrköping har var vassa i den första halvleken. Skapade lägen, skapade nästan chanser och framförallt med sitt pressspel vann tillbaka boll tidigt i väldigt fina positioner. Attraktiva positioner och därifrån kunde vara hotande. Så har det inte riktigt sett ut under den andra halvleken. Definitivt så att Malmö har höjt sig, blivit klart bättre i det de gör och det är också förstört mycket av Norrköpings anfallsspel. Kan lyckas med någonting här då, kanske Adegbenro. Kanske inte förbi Felix Beijmo. Här är Levi. Man har ju Tjockull ligger kvar där utanför straffområdet samtidigt som Erik Larsson här fortsätter att anfalla för Malmö. Nu är man uppe igen, tar sig för rebenen när Solasson avvärjer anfallet för Malmö. Här är Sema. Adegbenro får med sig bollen i det här läget. Lägger vidare för Levi. Ishak sticker till höger. Levi väljer istället Mike Sema här ute. Sema. Nederkant i bild ser vi Kristoffer Nyman mot Erik Larsson där. Gripen sen till Kristoffer Nymans smärta för en liten stund sen. Här vinner han duellen mot Brorsson, vidare mot Adegbenro. Men svårt för Norrköping att få den här rytmen i anfallsspelet som vi har pratat om då när de väl vinner boll. Det blir mycket dueller och så gör båda mittbackarna Ahmed Olcic och Frans Borgsson väldigt bra jobb mot Nyman som är stark i luften och kan vinna de här nickduellerna. Köping som ju tog poäng sent i matcherna mot Malmö under förra säsongen. Pontus Almqvist kvitterade i 88:e minuten här i Malmö. Alexander Fransson kvitterade i 90:e minuten i hemmamatchen i fjol. Det återstår att se om de kan lyckas med något liknande gästerna idag för att få med sig en poäng hem till Östergötland. Och sen som har spelat upp sig då som
som har vuxit in i matchen är Nanasi. Jag tycker att han gör en väldigt bra match när han kom in i det. Också en bidragande årsak till att Malmö är bra här den andra halvleken tillsammans med Rakip. Jag sa att om man var lite underlägg under den första halvleken så är det inte här den andra, utan det är de som har kontroll på matchen och dominerar det centrala mittfältet i den andra. Sebastian Nanasi som fick komma in i den 23:e minuten när Bocke in och sen tvingades skriva av skada. Bendro får bollen för långt ifrån sig. Här kommer istället Nalic. Colak. Så snabb är han inte. Nej, han försökte, men... Ville sin den här gången för Antonio Colak. Adek Bendro tillbaka mot Levi. Fortsatt Levi som är det där hotet, så är min känsla. Men hamnar lite längre ner i banan nu, får jobba, spela väg här nere, och så får han ett helt Malmö-lag som är samlat framför sig, så får det för honom att hitta dem ut när han vill då. Max Sema skickar in här mot Carl Björk till en hörna för Norrköping. Han hamnar ju ett steg ner där ute, Levi, ute till vänster jämfört med när han var på högerkanten under... Ja, lite så. Jag älskar ju att ta sig in med bollen med vänsterfoten och kunna därifrån sticka in eller komma till avslut. Blir lite annan position för honom, absolut. Men också ett Malmö då som har bättre kontroll i försvarsspelet här än andra halvleken, och fler spelare på rätt sida om bollen, vilket gör det svårare för honom. Kristoffer Nyman är fram och samtalar med domare Lagerbäck. Jag har varit så ett par gånger här under de senaste två minuterna och synpunkter på duellerna mot Malmö-spelarna. Men Levi skickar in den här hörnan undan av Brorsson. Isak. Märkligt slagen boll av Skolason som har en sån fin vänsterfot att han inte slår den med lite mer luft, så att han ger chansen till de offensiva spelarna. Var den här backlinjen i Norrköping hade flyttat upp i den situationen, måste de få chansen. Han gör också en ursäktande hand, Skolason, mot Norrköpingsspelarna där längst fram. Men Malmö just nu på väg att gå in i Champions League-veckan med en tre poängare i Allsvenskan. Och raskt då in i den här fyrbacklinjen som är nu med Ishak ute till höger och Skolason till vänster i den fyrbacklinjen. Här kommer Felix Beimo. Nalic. Larsson. Mot Abubakari. Larsson fortsätter in i straffområdet. Fint inspel från Abubakari. Beimo lyfter in på nytt. Här är Nalic och Colak! Nalic på returen! Oh. Han är snabbt uppe på fötter igen då, Oskar Jansson. Bra kvalitet på inlägget också av Beimo. Istället för att gå för avslutet så hittar han in en jättefin yta. Får han två gånger om chansen av Nalic. Nyman får fint vidare den där mot Adek Bendro. Här kan det bli någonting för Norrköping då. Adek Bendro. Betäckande Frans Borsson med kappkänning nu i eget straffområde. Ja, men han stått emot det mesta, Borsson, både i luften efter marken. Ja, han tar det mesta där bak, Borsson. Väldigt, väldigt bra match. Läget igen för Malmö med Colak och Nalic. Den var ut av Oskar Jansson. Som Frans Brorsson nu då får den där kramphjälpen.
Hopp. Fortsatta problem från Storsson. Ja, det var också just den ytan där Brorsson skulle täcka som Nyman fick chansen. Lyckas ändå någonstans få dit ett ben Brorsson, men det är klart han har problem, det syns tydligt. Och då kommer Noah Eile in istället. Som gjorde allsvensk debut i den senaste hemmamatchen. Levi skickar in den här hörnan. Brorsson får nu mana på där utanför. Vinner Solak. Det är avblåst. För frispark Norrköping. Ja, kan man sista möjligheten de får. Det gäller att ha kvalitet på den här. Lever vid bollen och så flyttar de upp allt de har. Kanske till och med så att Jansson kommer. Nej, det gör han inte. Men det är nog sista möjligheten för Norrköping där. Lyckas kvittera i slutminuterna igen. Norrköping när Levi skickar in den här frisparken. Och här kommer kvitteringen! Samuel Adegbenro nickar in 1-1 för Norrköping i den 95:e matchminuten. Ja, kvalitet behövdes på det där inspelet från Levi. Han har varit Norrköpings bästa spelare tycker jag. Men den där vänsterfoten fick tala en gång till. Konstigt omarkerad för Adegbenro stå när han nickar in den här bollen. Vi ser det här. Ja, det är Beimo som är närmast där i alla fall. Men en hög Malmö-spelare som ingen har koll på, Adegbenro. Och väldigt, väldigt ensam mitt framför Diawara för att han stå och nicka in den här bollen. En boll som är väldigt väl inspelad från Levi. Skytteligaledaren med sitt 10:e mål för säsongen. Och ett så viktigt mål för Norrköping. Martin Olsson fick gult kort i samband med det här kvitteringsmålet. Här är Nanasi. Några sekunder återstår fortsatt. Kastet är Norrköpings. Och där är det slut. Det blir delat poäng i den här matchen efter Norrköpings sena kvitteringsmål. Ja, jag trodde inte de skulle hitta det där målet. Det kändes som Malmö hade väldigt bra kontroll under den andra halvleken här. Att de var närmare att göra 2-0-mål än att Norrköping skulle komma till ett 1-1-mål. Samtidigt ska vi komma ihåg den första halvleken där jag tycker att Norrköping är det bättre laget, bättre aggressivitet. Har en straff som de bränner, har ett stolpskott bland annat, så att någonstans där så är det väl jämnt med en halvlek kvar lite grann, men sån kontroll som Malmö hade andra så trodde inte jag Norrköping skulle hitta till det där 1-1 målet. Och Malmö som ju under en period i matchen hade återtagit den där serieledningen, nu på andra plats i tabellen. De går förbi Djurgården. Viktig poäng också för Norrköping för att inte tappa för mycket kontakt med toppen. Ja, men någonstans så känner man så här när man skulle stå och summera den här andra halvleken att ja, men det är precis så där ett Malmö gör. De kliver ut och så räcker det med att de har en period som är bra i den andra halvleken och kontrollerar den. Och så vinner de matchen. Men någonstans så hittade Norrköping tillbaks då och gör det väldigt, väldigt sent. Men 1-1 blir det.